Tjena, tjena på kompare, välkommen till lite mer Car Mechanic Simulator här på min kanal. Jajamensan, och i förra avsnittet så började vi med min Nissan 180SX. Vi började så att det vart original front och grejer så att den inte ser så här. Nej, jag vet inte, det försökte se ut som en muskelbil eller någonting. Men vi löste det, vi lackade den röd, vi gjorde klart en motor. Vi gjorde klart allt utvändigt, så nu är bara resten av bilen kvar att göra. Jag ska inte snacka så mycket mer, men jag bönar och ber om 1000 likes. För att han är recommended och för att vi ska bli fler på kanalen, för att jag ska bli fett mycket mer motiverad. Jajamensan, svårare än så är det inte, va? Nu kör vi! Yes, och jag har faktiskt fixat ett par däck som inte ni kommer få se än, utan ni kommer få se hur de ser ut sen. Och jag troligtvis löste det där jobbiga lagget som jag hade. Jag såg att det var vissa inställningar som var lite väl skyhögt inställda, som inte behöver vara, typ som texture resolution, alltså hur många pixlar det ska vara i texturerna. Och sånt kan skapa ganska mycket jobbigt lag. Så jag har dragit ner det. Och ja, det är den här bilen. Alltså, spelet tycker inte om den här bilen. Den är alldeles för avancerad för det här spelet egentligen, känns det som. Men det ska inte stoppa oss från att bygga klart den. Den ska bli klar. Och ja, jag lyckades även i förra avsnittet. Så vet ni att jag höll på och bänkade och donade och ville få den över 1000 häst. Jag öppna de där casesna som jag hade, för jag hade ju några lådor som jag av någon anledning inte hade öppnat än, utan jag hade dem låg där och såg dumma ut. Jag öppnade dem och trodde eller ej att där hittade jag en 3%ig spole, menar jag. Och ja, vi bänkade den efter jag monterade den och vi kom upp i 100 eller 1005 hästkrafter. Så vi lyckades, eller jag lyckades, jag vet inte, jag vet inte vem riktigt, jag tror det var jag. Så den har över 1000 häst nu, så vi ska bygga klart de här grejerna. Och när vi har gjort det, då jädrar ska vi ut och testa den på flygfältet och se om den går brett. Det bör den göra, för som sagt den har 1000 häst. Och den kommer typ vara optimerad för att liksom gå brett. Ni kommer få se. Nu är det ju så här att det här är ju inte Drift 21 som är spelet som är som det här där man bygger driftingbilar, men vi bygger driftingbilar här också. Just because vi känner för det. En 200 kan ju liksom, alltså du kan ju inte bygga en 180SX200 till en typ drag race bil. Det går bara inte. En japansk bil ska gå brett. Det är svårare än så är det inte. Om det inte är en Subaru, en Impreza eller en Evo. De kan ju gå lite mer skogsrally, men de här bakhjulsdrivna japanska bilarna, de ska i alla fall gå brett. Det är typ bilarna är skapade till det. Jag vet att de inte är egentligen, men det är typ som att de skulle vara skapade till det. De har feting turbo. De är bakhjulsdrivna. Vad mer kan man säga? De är gjorda för att gå brett. Snart har vi fått ner hela den här jädra bakaxeln. Det var jädra massa grejer på den. Det kan jag ju lugnt säga. Men det var inte lika mycket som, vad heter den? Polestaren som vi byggde. Var det inte. För den var det sjukt mycket grejer i. Då ska vi se här. Då ska vi se. Sluta klicka fel. Det är en dumma sak. Nu ska vi se. Vi ska ha new fuel tank. Vi ska ha drivaxel, vi ska ha den. Jag fick hjärnsläpp vart vi var någonstans. Det här bör vara allt. Vi får se, jag har säkert missat någonting för jag tappade flowet där när jag la till grejer här. Då ska vi se. Vi ska alltså ha fuel tank. For sure. Annars går det inte så bra att få bensin till bilen. Rear drive axel. Rear drive axle, den heter bara det alltså, så det är de vi ska ha två utav. Och sen ska vi ha wheel hub bearing, två stycken. Och sen ska vi ha brake grejer här, då ska vi ha brake caliber, två stycken, brake disc, brake pads, ingen mer brake grejer. Rear wheel hub, of course, det går inte så jävla bra utan det. Wheel hub 3. Rear suspension upper arm. Jädra lång text. Rubber bushing har vi redan massor av. Rear shock absorber A. Cap. Rear spring. Spring iväg. Spring cap. Rear suspension arm A. Tror det var dem. Sway bar rear end link. Såna jävla långa texter. Rear suspension arm B. Rear axle knuckle housing A. Rear suspension cross member RVD. Rear sway
Bar B. Nu har vi allt, tror jag. Vi börjar smacka ihop och sen får vi se om vi har glömt någonting. Får vi se om vi börjar få till något flow här. Nej. Köpte vi inte den? Rear suspension arm. Tydligen inte. Rear suspension arm. Nej, flow har vi då inte fått till, kände jag nu direkt. för jag vet att innan jag slutade med det här. Vi bröt ju det här ett tag, som ni borde veta, ni som har följt med ett tag. Och då hade jag ju jordens flow innan vi bröt. Nu gick ju allting sjukt jädra fort. Smackade ihop en bil på några minuter bara. Nu är man inte riktigt samma flow, va? Det är inte riktigt samma. Så, där, boom. Så. Kan vi inte, nej, vi har inte satt dit. Kan vara bra att sätta i den så man kan få i drivaxeln. Det är så jävla svårt att driva med en bil annars. Ja, det beror väl på vad man menar med driva, men att få bilen att röra sig framåt. Men att driva med den, ja, sitta och skämta och dra låriga skämt om, det kan man ju göra utan att den har drivaxlar, men det där var ett jävligt dåligt skämt. Så, också en swaybar. Kan vi dra dit drivaxeln? Nej, säger jag, kardan. Kardan för gasarsnöre, det saknar vi på bilen. Och blinkersolja. Har du blinkersolja i din bil? Har du ett kardan för gasarsnöre? Om du har det, då har du unik, det kan jag säga. Så jädra dåligt skämt, men det är kul att dra för dem som inte kan någonting av bilar. De går ju alltid på det. För de som kan bilar så är det inte så kul att säga kardan för gasarsnöre, de bara, ja, skitkul. Finns ingen som heter det. Small rubber bearing. Bushing heter det, inte bearing. Berit. Beirut. Ja, och sen den. Ja, det är skönt när man har bussningar. Nu köpte jag, var ju tvungen att köpa bussningar ändå, men vi har många bussningar i alla fall. Kan vi se den där lilla bussningen? Yes. Alltså, det man har bytt mest i det här spelet, det är ju bussningar alltså. Man har ju satt dit så jädra många bussningar i sina dagar i det här spelet, så det är sjukt. Porsche kan vi inte börja på bygga på än, för jag har inte, ja, jag måste ha Porsche DLC. Märkte jag. Den har inte jag, för just den Porschen som jag köpte, det är en mod. Men motorn som sitter i, det är ingen mod. Så man måste ha Porsche DLC, och jag har inte den. Vi måste skaffa den, och det kommer väl sen någon gång skaffa jag det. Det blir väl slutet av den här månaden skulle jag tro. Och jag ska även köpa en till. Nu ska jag inte spoila här, men i slutet av månaden så kommer jag köpa en till lite rolig grej som kommer utvidga mitt material på kanalen. Den som kan gissa vad det är för någonting, ja, den får 10 av 10. För det är en, ja, det är en grej som kommer i alla fall göra så att jag kommer kunna göra lite mer content på kanalen. Vad det är för content? Ja, that's the biggest question. Eller ja, det kommer bli mer content, ja. Så, och sen den. Ser att jag missat en bussning där, då kommer jag att tvungen köpa en, för jag tror jag har slut. Nej, vi hade en kvar. Har vi fått ihop hela nu? Nice! The back axle is done. Sälj allt skit. Boom! Ja, det vart allt skit tydligen. Hur mycket är den värd nu? 71 000. Den här kommer vi behålla. Den är inte ens värd att sälja. Då ska vi bara plocka ner hela jävla framvagnen också. Jag har bytt allting i motorutrymme. Det vill säga jag har laddat batteriet. Jag har köpt ny fläkt. Ny bromsservo och allting sånt. Så motorutrymmet är helt klart. Yes, it is. Det här var ett konstig fjäder. Den har inte jag sett förut. Ett konstig fjäder. Bra, Sverige, där. Så, bort med styrlederna. Så. Sen kan vi ta bort den här. Frontnackelsteringpröjlen. Ja, det var inte lika mycket grejer i framvagnen. Det är ju en sak som är säker. Men det är ju för att den är ju bakhjulsdriven. Så det behöver inte vara så jävla mycket grejer i framvagnen. Andra sidan. Fan, nu är snart bilen klar. Det gick snabbare än vad jag trodde. Ja, vi ska ju smacka ihop fjädrar och grejer, och det tar ju lite tid. Så, och sen styrled bort. Och inre styrled bort. Och sen den bort. Det är en liten mört. Samma simmat bort. Så, och sen fjäderben. Och örarm. Eller länkarm, eller vad fan man säger. Och vi kommer vara tvungna att köpa bussningar igen. Men det är bara stora bussningar här fram, tror jag. Varför kan jag inte plocka den? Ah, vi har glömt bromsskivan. Det kan vara bra att plocka bort bromsskivan. Det är ett underlättande koncept. Så. Då ska vi se här allting vi ska ha. Vi ska ha då, ska rensa inköpslistan bara. Delete from list. Nice. In där. Okej, vi ska ha det. Det kunde vi inte se. Men det ser ut att vara en vanlig jävla grej. Den.
Det var allt på den sidan. Okej, då var det bara den kvar. I guess, förhoppningsvis. Då ska vi se här. Då ska vi in i Dash Store. Vi börjar med Front Shock Absorber-grejerna. Shock Absorber. Ej. Lär ju vara den. Sen ska vi cap och sen ska vi ha... Nej men du, vi ska köpa två utav varje också. Sen ska vi ha spring. Så, sen börjar vi smacka ihop den här. Join parts. Där, så. Och sen ska vi köpa resten utav prylarna. Då ska vi se vad det är för någonting vi ska ha. Vi ska ha break-grejer såklart. Vi ska ju kunna bromsa med bilen. Det blir så jävla drygt annars. De ventilerade skivor. Och de, och sen ska vi ha wheel, hub, cap. Och de ska vi ha. Och sen så är det front wheel hub. Och sen axle knuckle cover. Sway bar. Front end link A. Tie rod. Lower suspension arm. Rubber bushings ska vi ha massor utav. Så vi köper en drös. Front steering knuckle. Vad var det jag skrev fel någonstans? Front steering knuckle D. Front suspension cross. Member C. Sway bar B. Inte BN. Och steering rack. Så, det ska vara allt. Nu ska vi ta bort den här fjädern och montera ihop den. Men jag förstår inte varför den är så konstig. Är det modden som gör den ser så konstig ut kanske? Alltså bilmodden. Kan vara. Smackar dit alla de här mittgrejerna först. Så, och sen ska vi i med bussningis. Bussningrinos. Och de andra bussningarna på andra sidan. Sen när vi är på den sidan och fipplar. Hatar när man kommer så här jävla nära. Förstår inte varför de gör så. Man bara, jag är inte närsynt. Jag har förbannat bra syn. Så, och sen den. Boom. Nej, men det är väl modden som gör att den trycker ihop den. Det är därför det ser så jävla konstigt ut. För att den är låg. Den är liksom gjord i game editorn typ. Alltså, de har sänkt den redan. Man behöver inte gå in och sänka den igen. Fan, min hals börjar ju ont. Inte bra. Inte bra. Köpte vi de här? Var skeptiska om vi ens gjorde det. Så då kan vi smaka på hjulet. Det innebär att vi bör vara typ klara med den. In i tie rod. Den. Så... Bör den snart vara i toppklass va? Nej, jag ser fram emot ut att testa den här. Den ska ju typ ligga på 1000 här. Så den lär gå riktigt jädra brett. Det lär inte gå att köra rakt fram med den i alla fall. Då får vi komma väldigt breda hjul. Men det kommer bli skitbra. Så. Vi är med de här också så vi inte glömmer dem. Annars kommer det bara, du saknar en sak. En bussning. Man bara, ja, jag vet. De jävla bussningarna saknas ju hela tiden. Ja, ska bak och hämta den. Boom. Det kan vara bra att ha en fjäder på bilen. Bara en tanke sådär. Så. Sell parts. Boom. Och så de här. Då ska vi se. Bilen 100% nu förutom hjulen. Ja, nummerplåten också. Men vi har hjulen här inne. Och ska vi se vad det är för någonting. Exakt likadana som satt på innan fast svarta. Nej, den ska vi ta. Så det är exakt samma likadana hjul som satt på innan. För jag tyckte det, de passade jävligt bra. Men vi har gjort dem svarta istället. Men det är helt fräscha. Men alltså det var bra fitment på dem. Så jag använde typ exakt samma dimensioner och allting som det var på dem som satt på. För det såg bra ut. Det var bra fälgdjup och allting. För, alltså kolla fitmenten. Det är lite utanför men det är inte mycket. Men det var bara för att jag var på att fippla på ET:n. Jag trodde att... Men ET:n ser man ju inte på när man kollar på fälgar i det här spelet som sitter på. Utan, nej, det är ju fitment i alla fall. Det är smutt. Så på med de här. Så. Sen vill den väl ha nummerplåtar, annars blir det så jävla gnälligt. Och den lär ju vara på... Där, license plates. Och vi vill ha svenska plåtar. Så är det. Vi kör på... Vi kör bara på något påhittat. Ost. 175. Det blir bra. Så. Man såg ju inte ens plåt. Värt. Den här kommer man inte heller se. Ah, ja, värt.
Då är den alltså i toppskick nu. 87 000 plus 17 000. Vi får 100 000 om vi skulle sälja den här. Vi får se vad vi gör med det. Jag vill att vi tar den till bänken en gång till. En sista gång. För som ni ser här nu, vänta. Om den kan stanna där nere. Nu har den bänkat i 1006. Ska vi se om nu när jag bytt allting, om vi får ur mer häst än vad det var innan. Genom att byta allting på driv, all styrledare och skit. Inte för att styrledarna gör någon skillnad på hästen, men jag tänker, om det var lite dålig bussningar och grejer och sådär, då kanske blir lite sämre. Ska vi se, få ut mer än 1005. Dun, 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 dun. Vi får ur så mycket som 1035, så en ökning på 30 hästkrafter. Ja, det är alltid någonting. Original ligger på 585-84, så 500 häst mer än original. Det är nice. Nu ska vi ut och testa den här rallypärlan, se vad han går för. Sen får vi se om jag behåller den eller om jag säljer den. Det beror på hur mycket jag tycker om att köra den. Abandoned Airport, Rocket Bunny Boss. Det är inte ens boss-kit på den längre. Men den får väl heta det. De tycker att den ska heta det. Så då får den göra det. Varför är min röst... Alltså min röst börjar typ tvärdö. Det kan vara för att jag sitter där och chattrar konstant i... Ja, jag spelade in en video precis innan här också. Den som ni såg förrgår lär det bli. Den förra Car Mechanic-videon spelade in precis innan det här. Så jag har ju suttit och chattrar nu. Bra jävla tal. Jag är ganska duktig på det där att chattra nonstop. Då ska vi se. Oj, oj. Den går ju brett i alla fall, men det går fan inte att hantera den. Tycker du om varvstopp eller vad? Men ser ni fitmenten på däcken? Det är snyggt. Nu ser vi om vi kan hålla ett längre ställ med den. Ser ni hur fet den är? Det är bara framdäcken som är inte så där jävla mycket fitment. Men det är för att jag har en annan framskärm än original. Men den är ju rå. V8 och grejer i japanare. Det är inte som i Tokyo Drift när de i slutet utav Tokyo Drift när de tar Mustangen och trycker i en 2 i Z. Man bara, what are you doing? Why are you doing that to us? De bara förstör Mustangen och hinkar in en jävla... De bara, vi tycker det är coolt med japanska motorer så vi skickar in turbomotor. Man bara, why? That's stupid. Ja, det går ju att hålla brett med i alla fall. Det är en sak som är säker. Alltså, titta på den. Den är så vacker. Ser ni hur fin den är? Våra börna med bilen då? Om man kunde stå still en sekund. Hepp, hejdå. Return to garage. Jag vill inte sälja den, men vi behöver pengarna. Jag tänker, då kan jag typ köpa en Bugatti eller någonting. Styla den och sälja den. Och få pengar, ännu mer pengar. Man måste tänka lite business. Skulle behöva göra uppdrag i något avsnitt så jag kommer upp i level, för jag har inte långt kvar till level. Men ja, han är ju skärmig i alla fall. Jag älskar den i alla fall. Byter den till Car Entrance A. Sen får vi se vad det blir för bil i nästa avsnitt. För jag kommer säkert behöva besöka lite mer barnfinds och grejer och köpa lite mer. Som sagt, Porsche kan vi inte skruva på nu. Men det är i alla fall allt för avsnittet. Om du tyckte om det du såg, för absolut inte glöm att trycka på gilla-knappen. Dela, prenumerera och kika in sociala medier och allt som du skit. Så hörs vi i nästa video här på min kanal. Tack och hej, Leroy Stay. Oh yeah!